rödgröna regeringen har haft det minst sagt motigt sedan valsegern i september. I den väljarbarometer från Novus som TV4 presenterar idag ligger Socialdemokraterna långt under valresultatet men återhämtar sig något. Miljöpartiet backar med 1,2 procentenheter, en statistiskt säkerställd nedgång. Det här är sämsta resultatet för Miljöpartiet i Novus på 7 år. Hur ser du på det? Ja, det är ju väldigt vanligt att partier som går in i regering också tappar en del stöd i början. Det brukar se värre ut än vad det här gör. Man får komma ihåg att Miljöpartiet sitter ju inte i regering och har inte vår politiska gärning för att vi ska ligga bra i opinionen. Vi gör ju det för att vi ska få en bättre miljö i Sverige, en bättre skola i Sverige, och det är vårt fokus i regeringsarbetet. Sverigedemokraterna går framåt även denna månad och når all time high i Novus 18%. Eftersom Sverigedemokraterna är det enda partiet som någonstans ändå tar ställning mot den stora invandringen och mot tiggeriet, så blir det förhoppningsvis också ganska enkelt för en sån väljare att hitta till Sverigedemokraterna. Ser man till de traditionella blocken så är alliansen större än de rödgröna partierna och drygar ut ledningen något. Opinionen kommer gå fram och tillbaka under perioden. Det gör den alltid, och det har den gjort även för de tidigare alliansregeringarna. Totalt intervjuades 4 000 personer i mätningen.